Stockholms 1880-tal var det bostadsbrist och nöd. På fabriker och grosshandlar, firmor i stan, fick man slita hårt för sitt bröd. Men så stod han där en dag med sin trasiga hatt och en halvdant trimmad mustasch. Och mitt hjärta slog volter, jag blev alldeles matt första gången jag fick syn på Lars. Han log och han frågade snällt och försynt om han fick följa med upp en sväng. Fast det var lite ovan så fick han en kyss och vi hamnade i samma säng. Mot naturen, det känns så rätt. Tekniken går ju framåt på alla sätt. Kinstugatan 9 och en madrass för två, där vi turades om och sätta på. I de fattigaste del av de härskande stad fick vi tag i ett eget krypin. Våra grannar begrep väl vad som stod på, men det var ingen som sa någonting. Varken de eller vännerna angav oss två. Ingen frågade varför och hur. Fastän lagen var tydlig, det kallades krasst för otukt mot vår natur. Mot naturen, men vad då för en natur? Såna saker gör ju till och med djur. Kinstugatan 9 och en madrass för två i ett litet rum i en egen vrå. Första maj med palm och de andra till Gärdet där Kata höll tal. Det var flaggor i topp och en ljusnande tid där vi byggde vår egen moral. Kata Dahlström sa att hon gav aldrig råd om kärlek och vad som går an. Men när hon reste bland rallarna såg hon ju män som kelade ömt med varann. Kärlek mellan män, men det känns så rätt. Kropparnas berusning bortom sans och vett. Kinstugatan 9 är ingen av oss två kunde minnas vem som först kom på. När världen är iskall och jobbet för tungt får man finna tröst där man kan. Vi levde för kvällarna när vi kom hem och fick värme och kraft av varann. I Ekbacken sa han en sen sommarkväll, får man sätta på dig ett tag? Det kan du väl få, svarar jag då, för det var ju hans tur idag. Mot naturen bortom vett och sans, kropparnas berusning för mig och Frans. Såna brott kan man lätt begå i en skymningstimme som är blå. Men i buskarna låg snokande fiender på lur, två gardister med servila maner. Lasse ställde sig upp och han sa som det var: ja, vi knullar, vad angår det er? För det angick ju ingen att vi höll ihop, men de föste oss med till polis. Och vi fick några månaders fängelsestraff av en obildad borgarjustis. Mot naturen, vem kunde tro att vi skulle gå över suckarnas bro och hamna i varsin ensam cell? Hur kan kärlek vara kriminell? Man får ingenting gratis, så mitt i all fest är det viktigt att alla förstår. Står ni upp för er själva och hävdar er rätt, då går ni i våra spår. För visst var det en strid och en hjälteinsats där vapnet var lust och passion. Vi stod upp för oss själva, så blev vi en del av vår svenska revolttradition. Genom sekler hörs en refräng från två svettiga karar i en säng. Kinstugatan 9 och en madrass för två, där vi turades om och sätta på. Thank you.
lite ändå. Nej.